Välkommen till LB Ölandsglas i Kalmar. Vi arbetar med fönsterbyten, uterum, inglasning, bilglas, markiser, lamellgardiner och interiörglas. Vi har också egen tillverkning av aluminiumpartier. Sammantaget har vår personal mer än 100 års yrkeserfarenhet, så här finns stora kunskaper och gedigen branscherfarenhet. Vi är dessutom det enda glasmästeriet i sydöstra Sverige som är miljö- och kvalitetscertifierat. Så nu vet du vem du tryggt kan vända dig till. Glasklart såklart. LB Ölands glas såklart.